rikes länder. Och kommer jag en mitt i öppelovade land, till Värmland jag en går. Hejsan, det är jag som är Lars Lennart. Och idag ska ni följa med mig till mitt jobb. Nu kanske ni undrar varför dricker inte jag kaffe. Men jag ska säga dig att det är inte uppskattat av många, det vill jag lova. Kossorna blir som galna och hönsen bara springer. Nej, det är gött med vatten. Djupt in i Värmlandsskogen, ett kärleksland vid Näckrostrand. Djupt in i Värmlandsskogen, en trallpaksdans i månens glans. Djupt in i Värmlandsskogen och vargskallstrall bland gran och tall. Djupt in i Värmlandsskogen, i Klarens land, vid Älvas strand. Hej! Det här är min verkstad. Och den har jag byggt hopp tillsammans med min morfar. Jag har gjort den här stolen. Det är fint. Det är dyget trä. Den går att sitta på. Den här är jag stolt över. Man kan dra den dit man vill. Och då blir det så här ljus i verkstaden. Och då blir det bra, för då kan man se. Ja, jag tänker att vi ska ut och kolla på kossorna och hönorna. Och tuppen då. Och se om de är kvar. Så jag tänker att vi tar traktorn dit. Så vi åker. Ja, när vi är vid traktorn så det är bara att hoppa i och så kör vi, tycker jag. Och ungfläkt skratt. Djupt in i Värmlandsskogen, ett kärleksland vid Näckrostrand. Djupt in i Värmlandsskogen. Jag kommer inte upp i traktorn idag så vi får gå. Ja. Ja, då får vi ta branten till kohagen, så det är väl bara ner och rulla då. Ja, då ska vi titta till kohagen då. Rosa! Hjärteröd! Rosa! Hjärtröd. Åh nej, ibland vill ju inte kossorna vara hemma. Då är de ute på äventyr. Och gud, ni vet vad han, de gör. Men vi går och tittar till hönsen, tycker jag, istället. Åh. Gullan! Hans! Hallå! Nej, jag tror inte räven var här i natt igen, för det var inte här igår heller. Så att, ja, då var min arbetsdag slut här, men jag ska gå på dass först. In i Värmlandsskogen, i Klarens land, vid Älvas strand. Djupt in i Värmlandsskogen, en skuggrik dag. Och björk och ar. Djupt in i Värmlandsskogen. Hej då och tack för mig.